Det här är politicking liksom at its sort of lowest. Ja, det är väl, ja. Alltså, René, förlorar du mycket pengar på att Trump förlorade? Jag förlorade ju naturligtvis inga pengar på något vad. Det gjorde jag naturligtvis inte. Men det var en hel del som gjorde det, har vi märkt. Skulle jag ha satsat på Biden, nämligen. Så att... Oddsen var ju faktiskt bättre, eller alltså, man skulle få mer utbetalning för Biden. Ja, det var kanske dumt. Jag satsade ju på Hillary. Men det är ju för min del, så är ju det där devisen att jag riskdelar, så att säga, va? Så att om hon vinner så vill jag ha pengar. Så exakt, det är fan smart egentligen. Men jag menar, det stora som vi vill följa här är ju framförallt nu, vilka är det han kommer ta med i hela sin kabinett? Det är ju det som ni strider nu. Och ja, än så länge är det väl inte jättemycket positivt. Men jag skulle nästan vilja vänta med den tills vi faktiskt ser saker. Alltså det blir så jävla spekulativt överallt. Och följa alla voter fraud allegations och se vad som händer med dem i rätten och så vidare. Det är väl det som på något sätt skulle kunna påverka. Där har det väl gått lite grann som det var förväntat, väl, tänker jag. Ja, av 40 grejer så är det en som har fått en viss resning. Och det, alltså, jag tror att det rör liksom 10-20 röster eller någonting. Ja, det verkar vara väldigt mycket liksom rök och ingen eld.